Hej och välkomna allihopa till en ny video, Fails of the Week. Jag hoppas att det är det här ni vill se. Det var också när jag och pappa körde, så... Ja. Titta på målet en gång till alltså. Det får vara snyggt. And so sometimes the goaltender can't do anything about what's happened in front of him. Mess defensively. Jaha, ja, oj, shit, vi är i luften. Jaha, så där ser det ut för honom. Åh oh, nej, va? Vad fan händer? Åh oh, nej, åh oh, nej, åh oh, men tjena. Åh. Oh. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Åh oh, nej, jag kommer sprängas. Jag kommer sprängas. Ja, jag kommer sprängas. Jag kommer sprängas. Ah, fuck. Okej, kom igen. Oh, nej, nej. Åh, oh, vilken snygg landning. Nu ska vi bara försöka landa på tåget också. Kom igen, kom igen. Kom igen, kom igen. Yes, yes. Nej, nej, nej. Fan också. Fan. Åh nej. Skit också. Kom igen, flyg upp, flyg upp. Nej. Ja, okej, okay, men okej, okay, där kommer du. Vad håller du på med? Okej, okay. What the fuck. Okej, okay. Ja, du kan ju göra sådär med. Åh, oh. Jag fick honom! Du fick honom! What? Okej. Okay. Okej, okay, men... Nu kör vi här. Lite race här. Vad är du egentligen? Åh oh, nej. Nej, nej, nej. Det där var inte bra. Drifta ur. Åh oh, nej, där kommer du. Åh oh, shit! Nej! Kom igen! Han också. Och så är det någon kontakt. Fin. Fina fisken. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Fuck. Det där gick ju inte så bra. Okej, kom igen. Nej, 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 nej. Oh, I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Nope, men jag kan landa. Oh, that landing though. Tror vi AFK tar här, men sen när vi i slutet kommer vi göra något kul. Stommar vi, ja. Motorcykel! Don't drive on my road! Jävlar vad högt han flög. Oh, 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 oh. Där kan det gå. Där kan det gå. Ja, där spanar vi. Ingen bil. Alltså jag fattar inte hur de vanliga bilarna klarar det. Hej då bilen, hej då. Men shit, shit. Åh nej, åh nej. Åh nej, fan vad snyggt. Jag hade landat på det där huset. Yeah. Fast jag landade där. Okej, nu är vi Battlefield. Campaign alltså. Ni som tittade på Battlefield-videon igår, där sög jag. Throw a grenade! Bam! Double kill! Multi kill! Jag fick faktiskt guldmedalj på den där banan. I check my score though! 1000! Tror jag inte där? Nej då. Bra, nice. Kill him. Sen kommer jag kolla scoren. 8400. Oh. Battleblock creator. Åh nej. Vad gör du? No. No.
Don't you dare steal my horse. Nej, nej. Hejdå. Nej, nej, nej. Vi ringer vidare för dig va. Okej, okay, kom igen, kom igen. Ta hästen, ta hästen, ta hästen. Ja, där gör vi. Så jävla klassiskt. Ni som inte vet vad det här är för spel, Battleblock Theater. Okej, vi är här i lite Sniper vs Hunters. Och ifall ni vill att jag ska spela mer Battleblock Theater, skriv det så gör jag det. Men ja, Sniper vs Turtles. Så vi, ja. Det här var veckans fail of the week. Hoppas det var någonting av det här ni ville se. Av de som ville se fails of the week. Så jag hoppas ni gillade videon. Så ses vi nästa vecka.